Jättesnäll, bästa din mamma. Vad ska du sjunga för henne och för oss idag? Jag har den Titanic, Celine Dion. Det är mer som liksom en enbensgata. Den Nitaski. Jävla små råttor de är. Jag pissar på dem. Jag pissar på dem, fattar ni? Liksom. Alltså jag jobbar så jävla hårt liksom, för att få det här liksom.